Louise, ja. Alltså pandemin har ju startat upp massa andra saker hos dig, eller hur? Ja, ja. Det startade munspelskola. Ja, jag gjorde det och jag blev faktiskt peppad av min kollega Tina Alin, ja, som tyckte att när man inte får vara ute och turnera och spela, mm, så sa hon, ja men starta munspelskola och sånt. Och jag tänkte, va? Mm. Jag kan inte undervisa. Jo, då, det kan du, ja, sånt. Mm. Men kan alla spela, lära sig spela munspel? Ja, mer eller mindre, mm, kan man göra. Absolut. Jag tänkte någonstans. För jag har aldrig spelat munspel i hela mitt liv. Nej. Nej, jag lovar. Det är så. Jag spelar många instrument, men inte munspel. Perra, ja. Har du spelat munspel? Ja, jag har fuskat lite. Lite grann? Ja. Men kan inte du komma hit? Ja, så kan vi ha lite skola med ja, Louise. Absolut. Ja, bra, bra. Ja. Kom hit. Då är jag Andreas munspel stand-in då idag, eller? Eller hur? Ja. Ja, jag vickar för honom. Kan man ta vilket som helst? Ta ett G. Vi börjar med ett G-spel. Ja, vi börjar med det. Så, ja. Ja, jag vet vart man ser. Man, det står här. Ja, det. Här ska jag säga. Ja. Men det här med munspelskola, det är mer att det, liksom, det är ett sätt. Om inte jag kan vara ute och turnera och träffa min publik, mm, så kan ju kunde de komma hem till mig istället. Mm. Och så satt vi i min friggebod och spelade munspel. Mm. Så att det var ju också ett sätt att umgås och träffas. Mm. Så att det var väldigt mysiga möten. Mycket. Men hur gör man? Ja, du. Till att börja med, du ska inte ha läppstift på det. Nej. Och inte snus. Inte snus. Nej, den spottar jag ut innan. Ja, spottar ut det. Och sen så, nej, okej. Så kan du börja tänka att du kysser, när du kysser någon. Föremålsspelet. Ja. Vi börjar där. Hur håller du munspelet? Nej, det där var ingen bra. Du, vi gör så här. Så, och så lägger du det här i glipan där. Och så lägger du andra vänster handen så. Glipan. Ja. Så, och så. Då täcker man. Och så andas du munspelet in och ut. Och du då, får höra. Ja. Och får höra. Suga in och blåsa ut, dra i sidled och hoppa på tur. Ja, exakt. I stort sett är det så. Kan vi inte få lite komp? Liksom, ja, så här? Ja, kan testa? Ja, absolut. Spelar ni det? Ja, gör det. Just det, en sak är viktigt. Tänk sådär, du ska spela långsamt. Långsamt. Du behöver inte göra några räkor med en gång, utan du spelar det långsammaste du kan. Gjorde du det? Jag kanske gjorde det. Det känns som man måste stå upp när man ska spela munspel. Eller lite sådär. Ja, det går bra att sitta också. Ja, men du kan ju lukta. Ja, men det är bra. Jag får ingen luft över det. Nej, nej. Ja, det är ju det, va? Du ska tänka att du andas i munspelet. Det är så du får luft. Men det blir ju musik på en gång, det är fantastiskt. Ja, eller hur? Vi kan fortsätta spela lite. Jag fick den här telefonen, men underbart. Okay. Kan vi inte spela lite sen vi slutar programmet? För nu har vi Ulla-Britt Karlsson ifrån Mölndal med oss.